Och regntunga gator och väldiga hus. Tändas nu storstadens flammande ljus. Köp genast biljetter, kom in här och se. Man kiknar och skratt, det är stor succé. Men själv är jag trött utav dagens spring. Och önskar av detta just ingenting. Jag saktar på stegen, jag står och glor. En helt annan syn för mig for. Nu tändas åter ljusen i min lilla stad. Ja, vi i Vattenfall och de andra kraftföretagen skulle snarast vara glada om ni inte tände riktigt alla ljusen. Okej då. Bara två små svaga lyktor så Vattenfall blir glad. Hör du som gillar vitsar? Där går det en riktig tändis. Då är det tur att det finns släktingar då. Måste hjälpas åt, var och en, att hushålla med strömmen så att vi slipper elransonering. Ni kan till exempel släcka ner några onödiga lampor. Och det här, det gäller alla. Ja, nu får man verkligen hoppas att alla hjälps åt och sparar på strömmen. Hur är det med det elektriska just nu i Sverige? Ja, det är kris. Ja. Man ska spara. Gör ni någonting för att spara ström? Ja, jag har stängt av sval och frysskåp. Snart kanske man inte får se på tv om kvällen. Om man inte svarar på det. Vi har inte lyst och tänt i de rummen vi inte befinner oss i. Jag vill särskilt framhålla att min man är mycket mån om att vi ska spara elektriska. Och han går faktiskt efter mig och släcker undan för undan som jag tänder. Så jag har ingen chans att slösa med elektriska. Ja, min syrra spar för det mesta. Jag satt och byggde Lego en gång så släckte hon lampan för mig så jag inte såg. Sen brukar mamma springa omkring och släcka efter oss, pappa och mig och syrran och förresten också. Ja, nu ska jag be att få berätta om det elektriska. I en sån här liten så drar den 60 watt. Så den som var rädd om att inte tända för många på en gång, för det är lätt att bli tänd. Jag kände ett tös en gång. Ja, jag ska inte berätta om det nu. Och elspisen som var ännu mer rädd om, för er platta drar 1000 watt. Ja, så har den då igång alla fyra så blir det 4300 watt. För det håller naturligtvis glömt ett år att stänga ut tv medan vi lagar maten. Ja. Det är mycket med det elektriska, men just nu är det lite, så vi får spara tills vårfloden kommer och släcka ner. Vad mörkt det blev. Har jag gjort fel nu igen? Gubbo var fastlandet för elransonering, samt Öland och Gotland. Ja, vi har några sekunder kvar till nästa program. Och vi hinner med en liten påminnelse om att vi ska spara på elströmmen. John! Marcia! John! Marcia!
verkligen hopplösa. Jag tror inte att de har insett hela vidden av de konsekvenser som den här elbristen är på väg att få för vårt avlånga land. Trenden i den här problematiken är skrämmande. De tänker inte på att man ska släcka onödiga lampor, spara på kylen och frysen och spisen och stänga av tv:n när ingen ser på den. Hela vår bruttonationalproduktion är ju beroende av att vi spar el så att industrierna kan nå optimal produktionsnivå. Det verkar som om allt för många ännu inte har insett den prekära situation vi nu befinner oss i. Allvarligt talat, vi måste alla hjälpas åt att spara på strömmen. Hejsan, hejsan. Ja, ni kör väl på halvljus? Hemma också. Ja, riktigt så här behöver vi kanske inte ta i. Men det finns en del som man kan göra för att spara el. Spisen drar mycket ström, så försök att någon gång i veckan laga elsnål mat. Gärna soppa, så behöver ni bara använda en kastrull. Små grytor är också ören om ni överser med vitsen. Släck också ner när ni lämnar ett rum. Ta ljuset med när ni går. Har ni tvättmaskin, så spara tvätten tills ni får en full maskin. Ni som har eluppvärmt hemma kan nog dra ner ett par grader inför natten. Och hållvärmen i sportstugan kan säkert vridas ner några grader. Att frosta av kylskåpet en gång i veckan hjälper också till att spara på den ström som vi alla måste hushålla med tills vårfloden kommer. Ja, jag ville bara upplysa om hur viktigt det är att släcka ner. God kväll. Det är ont om ström, det vet vi alla. Men många tror kanske att det är bara industrin som ska spara. Men det måste vi i hushållen göra också. Och här kommer jag med några tips. En platta på elspisen till exempel, den drar sådär 1000 watt. Så därför är det bra om man kan laga rätter som inte fordrar så mycket plattor och pannor. Till exempel köttgrytor och soppor ibland. Och om man kan ta till halvfabrikat och konserver förstås. Visste ni till exempel att ett kok potatis det drar lika mycket ström som en lampa på 60 watt som brinner så där i 5 timmar? Använd varmvatten när ni lagar mat. Och frosta av kylen en gång i veckan. Och så har vi tvättmaskinen. Sätt inte igång den förrän ni har full maskin. Och belysningen, det är klart att vi måste ha bra arbetsljus, men prydnadslampor, det kan vi väl undvara. Och släck i de rum där ni inte vistas. Ta ljuset med dig när du går. Vattnet i våra magasin har stadigt minskat och vi har nu som alla vet nått ransoneringsgränsen. Det gäller att spara,
Men generaldirektör Jonas Norrby, kan verkligen vi småsparare påverka läget i någon större grad? Ja, tillsammans betyder vi mycket. Jag är säker på att det är många, många hushåll idag som sparar vad vi rimligen kan begära utav dem. Men jag är också säker på att det finns väldigt många hushåll som kanske inte riktigt har tagit det här på allvar än. Och de vill vi nu att de verkligen tar i på skarpen och sparar vad som finns möjlighet att göra. Om vi inte kan nå de sparmål som har satts upp, vad händer då? Ja, låt mig säga så här. Tack vare det sparande som hittills har skett så har vi kunnat sätta ransoneringsgraden lägre än vad vi från början tänkte oss. Och kan vi nu skärpa oss i sparandet så minskar vi ytterligare de svåra olägenheter som blir för oss alla genom att det blir driftavbrott i industrin, eventuellt med friställning av folk och så vidare. Ursäkta, vi stör i er folkhemska dröm, men vi måste faktiskt spara på ström. Vi måste lära oss inse att en lampa drar cirka 60 watt. Och 1000 watt drar en platta på spisen. Kör vi så alla, då ökar vi krisen. Vill vi göra i livet det goda och rätta, ha full maskin när vi börjar tvätta. 300 watt drar en färgapparat och en svartvit burk en något mindre slurk. Oftast räcker en timmes elektrifiering att få bilen att starta utan boxering. Kupévärmen kan man något begränsa utan att drabbas av influensa. Och när natten så kommer så vore det rart om i elhus ni minskar er termostat. Släck utelampan på kvällen och natten. Nu måste vi spara på kilowatten. För det mesta sker som vi nu alltså vet med elektricitet.